Ett meddelande. Tyvärr har det blivit lite felskick i SM-tecknen som har varit könsrelaterade, och det gör att vi kommer att skicka ut SM-tecknen i efterhand till respektive klubb. Tack så mycket. Gällande Kose, matta A, kommer vi att köra till och med en minut här under 30 före lunch. Efter lunch så blir det således en minut barn under 30. Vad gäller matta B, kommer vi att köra till och med en elitherr junior före lunch och dam junior efter lunch. Och lunch blir ungefär runt 12 timmar före lunch.